allting ska funka, att allting ska vara klart i tid. Det är så många parter inblandade. Jag tror att vi är runt 100 stycken som jobbar ideellt med modershowen. Men det är som ett enda stort pussel liksom. Så är det en bit som fattas så... Ja, det funkar liksom inte då. Modeshowen då, Recycling Fashion Show, det är femte året den finns. Och den är verkligen liksom, ja, men en av de mest klockrena grejerna. För att vi har massa problem med att vi skräpar ner, vi överkonsumerar och vi återanvänder inte tillräckligt mycket som vi skulle kunna göra. Och här kan vi visa det. Det är inte så att vi berättar för folk, ni måste börja liksom återvinna och återbruka, utan vi visar dem det istället på ett roligt sätt. Jag är glad och häftig show. Där vi använder då material som vi... Sånt som skulle kastas. Tar vi och gör om till något nytt. Det är ju inte normala saker vi gör, det ser man ju med buntbanden kanske. Det liksom behöver vara lite som faktiskt framhäver de kläderna de har gjort. Det går inte att ha för snälla frisyrer då. Salong Etage valde att engagera sig på projektet för att vi gör inte normala saker. Vi är ingen, alltså man kommer hit och klipper sig och får en vanlig fin, jätteväl klippt frisyr. Men vi väljer att marknadsföra oss på ett annat sätt. Att våga göra saker och ting som inte kanske är så vanligt. Återanvända det man har. Att man inte hela tiden köper nya grejer, utan att man faktiskt kan göra snygga och häftiga kläder av kvitton och soppåsar. Jag vet inte vad jag hittade för någonstans. Det bara kommer. Alltså det gör faktiskt det. Eller så är det någon i min närhet som bara, hej! Kan man göra något med det här? Och jag bara, ja, jättekul, det gör vi. Så. Jag har ju jättemånga runt om mig som har hjälpt mig att samla till allting. Jag hade aldrig fått ihop det annars. Innan man går upp på själva scenen så är det typ så här, men hur ska jag posa, hur ska jag göra? Men när man väl är det så bara kommer det naturligt. Så bara är man där och bara njuter. Jag tar några djupa andetag innan jag går ut och så tänker jag att jag är lugn. Det var helt underbart att komma över den där skräcken, även om det bara är några minuter. Det kändes helt fantastiskt. Det var jättemycket glädje hos allihopa samtidigt som vi stod där och skakade av nervositet. Men det var så häftigt att se alla. I alla fall för min del så var det att jag var så otroligt stolt. Jag vet att det är många som har kämpat med sin självkänsla. Och sen när de går ut och gör det, jag står nästan och grät. Det är så häftigt. Det är nervöst fast man lägger det åt sidan och fokuserar på det man ska göra istället. Recycling Fashion Show. I think you're freaky and I like you a lot. Sandra Pels, kom. Du är ju gärna bakom det här. Berätta lite snabbt. Hur har ni gått tillväga och varför? Ja, alltså vi vill ju inte överproducera. Våra tillgångar tar ju snart slut. Så vi måste ta det vi har och skapa nytt. Helt rätt. Jag måste bara fråga, vad är det du... Det här vi har här, vad är det? Alltså, tack Karlskronas befolkning och Salong Etage för ert hår. För det här är äkta hår. Ge dem ännu mer applåd hela vägen ut. Recycle Fashion Show! Så glädje. Alltså jag kan inte låta mig. Jag gråter varenda gång för jag blir så stolt över dem. För att jag ser ju inte det här arbetet som Sandra gör med dem när hon tränar med dem. Hur kan ni få ett sånt självförtroende under två månader? Och så säger de att de är nervösa och det syns ju inte. Mina kläder handlar om att först gå från det här enkla, den här larven som är fjälsarlarven då.
som är väldigt instängd och ledsen och isolerad som det var för mig i tonåren och så här. Och sen så nu då när jag arbetat mycket med mig själv känner jag att jag kan växa som person och släppa loss mig själv och där av vingarna. Jag har aldrig varit med om något liknande, så att Live Green liksom betyder jättemycket för mig, för det här verkligen utvecklar mig som en människa. Allt vi har gjort, vi är verkligen en familj, så varenda sekund med detta är fantastiskt.